ska säga. Ja, jag orkar fan inte hålla på hur länge som helst. Men jag sa förut att jag räknar med att bli 30 bäst. Alltså. Jag är 28 snart. Men okej, kan dra minus ett år där i värsta fall. Så... Men det är klart att det är inte så jävla kul att gå på Boston. Jag tycker bara att det är för jävligt. Antingen så skiter jag i det. Antingen försöker jag tända av på skiten eller annars så fortsätter jag. Antingen får det vara det bästa. Jag har rätt mycket att ge och så här. För jag är inte helt utvända så jag har krafterna kvar. Okej, det finns livsleden kvar också för jag... Jag har det jävligt festligt, jag har det kul alltså. Så jag tyckte, nu skiter jag allting.